på kameran med höger spaken. Utmärkt. Dags att kika runt hörnet. Tryck på cirkelknappen medan du hoppar för att interagera. Undvik helikoptrarna, Fly. Om de ser dig är vi körda. Jag tror att jag fixar det. Har bilsurfning en del av Murrays ingångsstrategi? Självklart inte, Murray. Du har tidigare gränserna. Hur så? Undrar du bara. Han verkar vara på plats nu. Håll dig på kablarna, Sly. Du kan inte ta risken att gå ner på gatenivå nu. Bevakningen blir hårdare, Sly. Håll dig undan vakterna och lamporna. Undvik att springa nära vakterna också. De kommer höra dina fotsteg. Jag ska vara som ett spöke. Det känns bra att vara tillbaka på banan. Det ser ut som om bevakningen är på topp, min vän. Jag sa ju att det var lätt som en klän. Jag är nog lite otränad. Sa du något, Sly? Nej. Det är lugnt, Bentley. Okej, du måste nog hitta en annan väg upp. Använd kanten där för att flytta dig till museets framsida. Och håll dig borta från bevakningslampan. Jag tror att jag fixar det. Bevakning på det här stället i banan. Hoppas det är värt det. Ni har uppgiften klar för er. Vi har några viktiga leveranser på väg. Vi är så nära. Det är det här vi arbetar för. Vi måste se till att skatten från USA transporteras varsam. Och nu, vi måste förstå att den arabiska samlingen är att plocka dit. Vi får inte begå den här biten. Måste ha lagt en förmögenhet på det här stället. Undrar vilka överraskningar som finns där inne. Stig upp bakom honom. Tryck på cirkelknappen för att vidga fickorna. Du kanske måste försöka flera gånger i. För att utföra lömsmält bygger du upp bakom en fiende. Bra, Sly. Använd nyckeln för att låsa upp takfönstret. Okej, Bentley. Jag är på plats. Se till när du stängt av säkerhetssystemet. Tålamod, Sly. Du kan inte skynda på genialitet och jag ska koda ett hackermästerverk. Intressant. Sist jag var i de här kloakerna var jag bara tonåring. Mina bomber borde fixa det där gallret. Jag behöver bara trycka på triangeln. Vilken smäll! Det var sagt att sköldpaddor är långsamma. En flodhåll måste nog använda svävaren här. Om jag tack, teknologi! Plattformen är blockerad. Jag kommer behöva kasta en bomb för att rensa den. Om jag håller in L-knappen ser jag min räckvidd.
sen kan jag justera mitt kast genom att trycka framåt eller bakåt med vänster. Håll träff! Om jag ramlar i det där smutsiga vattnet tänker jag köpa ett nytt skal. Varför tog jag inte på mig gummihandskar? Enligt ritningarna är kontrollrummet rakt under mig. Går med säkerhetssystemet, Bentley? Bra! Perfekt! Färdig på ett kick! Oj, oj. Nästa gång får Sly slå av jobbet. Patenterad Bentley-hackattack! Gamle vän, vi måste nå fram till centralsystemet innan säkerhetskrypteringen spolar ut oss ur systemet. Vänsterspaken borde...